Hej. Hej. Och varmt välkomna till Fasching och den tredje omgången av Klubb Apollo. Jag heter Isabella Lundgren. Jag är jazzsångerska och är tillsammans med Martina och förlaget Fri Tanke initiativtagare till de här kvällarna där vi kombinerar två av de ljuvligaste ting som mänskligheten frambringat, jazz och filosofi. Och jag heter som sagt Martina och jag är förlagschef på Fri Tanke som då är en av arrangörerna till den här kvällen. Och vi är ju mer än bara ett vanligt förlag. Vi ger primärt ut vetenskapsböcker, men vi vill också starta ett samtal. Och därför är det så roligt att kunna göra det här ikväll och alla andra kvällar här på Fasching. Vi har också ett bokbord där nere i hörnet. Så köp gärna mer en bok eller två och fördjupar i några av de teman som vi kommer diskutera ikväll. Vi har också med oss vårt magasin Sans och det får ni ta gratis. Så ta med er tidningen så vi inte behöver ta hem några imorgon. Ja. Namnet på Klubb Apollo kommer ifrån den grekiska mytologins Apollo. Solguden som var en beskyddare av konsten, sanningen och vetenskapen. Och vår vision är att det här ska bli en plats där tänkare och musiker kan mötas och tillsammans utforska vår tids stora frågor. För vi tror att när filosofin möter konsten så kan vi fördjupa fascinationen och nyfikenheten inför vår värld. Det är svårt att tro att ett försvar för förnuft, vetenskap och humanism ska vara kontroversiellt 2019, men det är det. Och därför så ville vi under hösten utforska upplysningsarvet. Är kritiken mot upplysningen berättigad och hur ser den här kritiken ut? Och kvällens samtal går under rubriken nationalism och kosmopolitism. Vi hoppas att samtalet inte ska stanna här på scenen. Så vänd dig gärna om till bordsgrannen i pauserna och stanna gärna kvar efter kvällens slut och utnyttja pausen. För det blir en paus och då kan ni prata hur mycket som helst. Så cirkulera och ta ett glas då. Och jag betonar pausen igen, för vi vill gärna så gott det går behålla tystnaden och fokuset både under samtalet och musiken. Vi har ju också lite sociala medier och man får sprida kvällen och dela med sig av det ni ser och hör. Klubb Apollo finns på Instagram, Fri Tanke finns också på Instagram. Isabella, du finns på Facebook så man kan tagga dig och det gör Fri Tanke också. Så att ta bilder, berätta vad ni ser och sprid så att fler upptäcker de här kvällarna. Nu till kvällens talare. Och först ut så har vi Paulina Neuding som är journalist och redaktör för nätmagasinet Kylett. Välkommen upp. Vi har också Per Svensson som är författare och politisk redaktör på Dagens Nyheter. Och Christer Sturmark som är vd och bokförläggare på Fri Tanke leder kvällens samtal. Och för musiken ikväll står en av vårt lands allra främsta jazz- och soulsångerskor. Och hon har en alldeles för lång resumé för att jag ska kunna recitera hela den. Men hon har släppt 6 skivor i eget namn och hon turnerar Sverige och Europa runt med sitt eget band och med många andra stora svenska artister. Hon är en av mina favoritsångerskor, så välkomna henne med en stor applåd, Ida Sand. Thank you.
your friendly announcer. Tack för det. The Hollies, det var ju The Hollies hade ju en svensk sångare under några år på 70-talet, Mikael Rickfors. Ja. Men det här låten var innan hans tid, tror jag. Ja. För det var 60-talet, ja, precis. Välkomna till Klubb Apollo. Christer Sturmark heter jag, som sagt, från Fritanke förlag. Vi ska tala om nationalism och kosmopolitism idag. Det här är ju väldigt laddade begrepp. Kosmopoliten, det är världsmedborgaren som hör hemma överallt, var som helst. Nationalisten, det är den som känner någon slags band till en plats, till en kultur, till ett folk, vad det nu är för någonting. Den här typen av frågor ska vi försöka reda ut idag. Förra veckan hade Stockholm besök av en av världens mest inflytelserika moralfilosofer, Kwame Anthony Appiah. Hans pappa är från Ghana, hans mamma är från Storbritannien. Han är verksam numera i New York, men tidigare på Princeton. Han menar att identiteten, den nationella identiteten, eller egentligen alla identiteter som vi människor ikläder oss, är egentligen lögner, eller åtminstone sociala konstruktioner som inte existerar i någon objektiv mening. Men de är helt nödvändiga, säger han, för det är de som binder oss samman. Det är de som skapar en gemenskap. Är det så, eller är det i sig en myt? Det ska vi prata om idag. Och globaliseringen, tron på universella mänskliga rättigheter, är det förenligt med en nationalistisk tanke? Och finns det en liberal nationalism? Eller är det så att nationalismen för evigt förknippas med högerpopulistiska rörelser? Nationalism har ju blivit nästan ett skällsord i en del offentliga samtal, förknippas med Sverigedemokraterna i Sverige till exempel, och med andra högerpopulistiska partier. Men måste nationalismen vara en destruktiv kraft, eller finns det en liberal nationalism som kan laddas med, så att säga, ett positivt innehåll? Detta ska vi prata om. Är nationalism en destruktiv kraft, eller är det en förutsättning faktiskt för en fungerande demokrati? Och om det nu är så, finns det då en framtid för kosmopoliten? Paulina och Per har redan presenterats med sina verksamheter och titlar, så det tänkte jag inte upprepa, utan jag ber er båda inleda lite grann på det här temat. Paulina, du kan väl börja och inleda på det här temat en stund. Tack så mycket, Christer. Jag ska faktiskt börja med att säga att det är fantastiskt roligt att vara här som gäst hos Fritanke just. Jag har beundrat hur ni har tagit hit inte bara globala stjärnor utan författare som är förföljda och hotade på grund av det de skriver. Och det är en fantastisk gärning som ni gör, så det är väldigt, väldigt kul att vara här, måste jag säga. Nation och nationalism och kosmopolitism. Jag kommer att tänka på en sak häromdagen, att det var 20 år sedan valet till Europaparlamentet 1999. Och på den tiden så var jag aktiv i Liberala ungdomsförbundet. Jag var 17 år. Och precis som många av oss så brukade jag upprepa en sak som någon äldre person hade sagt, och som vi liksom upprepade, vi som var lite yngre när vi var ute i debatter. Och det var att säga så här: jag har ju mycket mer gemensamt med en belgisk liberal än med en svensk vänsterpartist. Och det var lite radikalt då, men nu är det ganska mainstream att säga, jag har ju mycket mer gemensamt med människor som tycker och tänker som jag än vad jag har med någon som tycker någonting väldigt annorlunda någonstans i Sverige. Jag är världsmedborgare, jag är inte nationalist. Det här är ett fint och liksom storsint konstaterande. Och jag tror att just den här typen av synsätt är en stor del av förklaringen till den turbulens som vi upplever idag. Socialt och politiskt. Därför att vad händer när jag säger att jag har mer gemensamt med den belgiska liberalen än med den där vänsterpartisten? Jo, tidigare fanns det en överenskommelse. Jag har någonting gemensamt med gruvarbetaren i Kiruna, även om han röstar på Vänsterpartiet. Jag har någonting gemensamt med en undersköterska i Sölvesborg,
en förskollärare i Motala, därför att vi tillhör samma nation. Och att vi tillhör samma nation betyder ytterst att när gruvarbetaren efter ett långt liv behöver en bypassoperation, så är jag med och betalar för den. Vi tillhör samma nation. När förskoleläraren, hon är beredd att skicka sin son i uniform för att försvara min frihet och min säkerhet, därför att vi hör ihop. Och plötsligt så framstår inte det där konstaterandet som lika storsint och fint längre. Det blir ett sätt att säga att jag har mer gemensamt med människor som är som jag. Ja, de som jag träffar på de där trevliga konferenserna som jag åker på. Vi som hör ihop, vi som tycker likadant. Och plötsligt så börjar jag kanske titta på de där bagsen of deplorables där uppe i gruvorna. De särstavar också. Och de är inte som jag. Hur röstar de egentligen? Och vad tycker den där förskolläraren i Sölvesborg om prideflaggor? Tycker hon rätt eller tycker hon fel? Och på det sättet så bygger man in konflikter. Därför att faktum är att människor tänker i grupper. Även om vi säger att vi tänker universellt. Jag tillhör världen. Jag är världsmedborgare. Så är vi inte skapta rent biologiskt, rent evolutionärt. Så människan är inte skapt för att identifiera sig med alla. Jonathan Haidt, socialpsykolog, han har uppfunnit ordet gruppiska. Människan är gruppisk. Vi upplever våra största stunder när vi samlas så här tillsammans och lyssnar på fantastisk jazz till exempel. Det händer någonting i oss när vi är tillsammans. Vi upplever någonting väldigt starkt. Och biologiskt så beror det här på att vi är resultatet av selektion, inte bara individuellt utan också på gruppnivå. De människor som har utgjort framgångsrika grupper har också varit framgångsrika i selektion. Och det här innebär att vi har en läggning åt gruppen. Vi är gruppiska. När människor går på fotbollsmatch så är det väldigt sällan så att de verkligen känner sig euforiska och gläds därför att alla spelare är så duktiga. Utan man hejar på sitt lag, eller hur? Men det där är också flexibelt, för att först så hejar man på sitt lag i Stockholm och sen så hejar man på Sverige när det är dags för Sverige att spela. Vi kan bygga identiteter på varandra. Men vi är inte skapta för att tänka i universella termer. Så att den här uppdelningen vi ser, de här konflikterna vi ser, jag tror att de till stor del har att göra med just att vi faktiskt har övergett en gammal lojalitet som har varit självklar fram tills nu. Och människorna som vi fram tills nu var lojala med upplever att vi, människor som jag, människor som Per, människor som Christer, plötsligt har övergett dem för människor som är mer som vi. Och det blir lojaliteter som brukar slumpa sig, som har mer att göra med klass, de har mer att göra med åsikter, det har mer att göra med att vi speglar oss i människor som är som vi. Och så överger vi dem som vi fram tills alldeles nyligen hade självklara band till genom nationen. Tack. Tack. Vad säger du, Per, om detta? Ja, jag ska inte börja i en delvis annan ände. Alltså en gång i tiden var jag riktig journalist. Och, det är du inte på Dagens Nyheter, menar jag. Ja, men nu skriver jag åsikter. Men jag har varit reporter. Okay. Och under hela 90-talet så ägnade jag mig väldigt mycket, nästan huvudsakligen, åt krigen på Balkan. Det var en besatthet nästan. Och det började det första kriget då, 91 i Kroatien. Och sen följde jag krigen ända fram till Kosovo då. Jag minns på hösten någon gång, det måste ha varit hösten 91, när vi var ute i en frontby. Det var väldigt obehagligt att åka ut till de här frontbyarna. Alltså man blev rädd helt enkelt. Så för varje checkpoint så blev det obehagliga och obehagliga och rökte mer och mer. Och så kom till en sån by som var liksom helt övergiven, och så säger de, när man har liksom fixare med som säger att ja, serben eller GNA, som man sa, den jugoslaviska armén, de är där borta. Och det är liksom folktomt. Men så ser jag ändå att det är ett äldre par som går omkring och vankar där med sina kor. Och det där skrev jag om, och sen när jag kom tillbaka så funderade mycket på det där, och det blev en slags utgångspunkt för
en essä sen som jag skrev i den dåvarande tidskriften Moderna Tider som handlade om min egen uppväxt. Därför att jag är uppvuxen i Täby som är en icke-plats, i alla fall var det då. En plats utan historia, en plats utan rötter, alltså byggd av en socialistisk tekniker och en master, en superplanerad, perfekt folkhemsförort, talar om Täby centrum här. Jag ska nämna att alla tre här på scenen. Vi är från Täby allihop. Så från Täby allihop. Så vi kan tala mycket om Täby. Men identitet alltså. Det var men jag funderar mycket på varför flyttade mina föräldrar från sitt småländska gemeinschaft kan man säga. De kom från Småland, småföretagare, missionsförbundare och så vidare. Varför flyttade de till denna icke-plats? Och skulle jag stannat kvar där om vi blev anfallna, skulle denna platsen betyda någonting för mig som gjorde att jag stannade kvar sådana här äldre paret då, i sin by? Nej, förmodligen inte. Och det där skrev jag en bok om som heter Hem till kriget, därför att jag kände, ska jag erkänna, en dragning också till detta. Både till kriget faktiskt. Lite perverst. Alltså jag var väldigt lycklig i de där perioderna. Men också till den här väldigt starka känslan av gemenskap som uppstår i en sån situation. I en krigssituation. Man är verkligen en del av ett stort vi. Och därför vill jag säga det här i början. Därför att det här tycker jag är komplicerade saker. Den här dragningen till, kan säga, självklara organiska gemenskap. Det håller jag med om. Jag tror att den finns. Och att vi har den. Men ju längre liksom kriget pågick och ju mer jag bevakade detta. Jag var i flyktinglägren, jag var i det belägrade Sarajevo 93. Jag var i Mostar när Mostar hade blivit förstört. Och så vidare och så vidare. Så ser man just detta, den också enorma destruktiva kraften i detta. Att få vara ett stort vi. För det var det där kriget bygger på. Det är vi. Bara vi, och vi är som en enda kropp, och denna kropp hotas av den främmande kropp, främmande så att säga bakterier eller så som har trängt in i kroppen, och de måste fördrivas. Och det är detta så att säga som är själva kärnan i det jag kallar för den exkluderande nationalismen, den etniska nationalismen, att den bygger på att vi är ett vi är en kropp, vi är en vilje, vi har en gemensam historia och en gemensam framtid. Och för att kunna förverkliga denna gemensamma framtid så måste vi göra oss av med dem som inte hör hit. Alltså den främmande kroppen i vår egen kropp så att säga. Och det gjorde man ju rent konkret. Alltså etnisk rensning var ju ett begrepp som uppstod då. Man fördrev dem och man mördade dem och Srebrenica var liksom kulmen på detta med 8000 män som ställdes upp på fält och mejades ner och schaktade, begravdes med schaktmaskiner. Det är liksom den yttersta konsekvensen av den här idén om att historien definieras av och drivs framåt av det jag kallar för kollektiv upphöjda till att bli subjekt. Alltså grupper som sedan betraktar sig själv som ett jag. Ett stort vi som så småningom också blir ett stort jag som ska ha en och samma vilja, en och samma historia. Och vi kommer att prata mer om det här kvällen, men jag kan bara säga att detta är grunden för, kan jag säga, egentligen hela mitt politiska vägval efter kriget. Att jag, kan jag säga helt uppriktigt och ärligt, är allergisk mot nationalism. Jag tycker verkligen att nationalismen är en pest. Att det är en av de mest destruktiva politiska krafter som finns när vi talar om nationalismen som politisk kraft. Däremot är jag helt och hållet för att människan behöver gemenskaper. Vi behöver tillhörigheter. Men de får inte vara så att säga grunden för det politiska livet, inte grunden för det samhälleliga livet, utan det grunden för det samhälleliga livet måste vara någonting annat. Om vad kan vi prata om? Och tillhörigheten är så att säga någonting för sig. Jag tror att min syn är exakt diametralt motsatt. Alltså, fråga kurderna som slåss för sina liv idag vad det är de slåss för. De slåss för en kurdisk nation. Det är inte så att man slåss mot ett specifikt politiskt system eller bara helt enkelt en specifik fiende, utan det handlar om att utan en nation så kan man inte försvara de sina. Och man går som får till slakt i princip i de områden som är mest utsatta. Förintelsen bär med sig precis motsatt lärdom från vad man brukar säga. Man brukar säga att Nazityskland var nationalismens yttersta uttryck. Jag håller inte med om det. Tvärtom så ser vi efter förintelsen att hade det funnits en judisk nation så hade man inte haft det här folkmordet. Och
den judiska lärdomen efter förintelsen är att säga att vi ska aldrig mer gå som får till slakt, vi ska ha vår egen nation. Och det här vet alla förtryckta folk. Det här vet palestinier, det här vet kurder, det här vet judar, det här visste man i Baltikum under Sovjettiden. Det var inte så att man slogs mot ett specifikt kommunistiskt system. Det var inte poängen. Det var en nationell frigörelse. Därför att ända som nation så kan man i någon mån försvara sig själv och sina egna och sin frihet. Ja, det måste, tycker jag, skilja här på stat och nation. Det är lite grann, tror jag, man måste göra en liten begreppsdefinition här. Nation är ju någonting annat än stat. Nation har med föreställningar om att man har en från början given gemenskap. Någonting som för en samman, som är liksom oberoende egentligen av om man har en stat eller inte, så är man ändå en nation. Alltså nation på amerikanska är också stam, om jag inte är helt fel. Det ligger väldigt nära det begreppet. Och det är helt korrekt att folk och folkgrupper som är förtryckta eller som så att säga, eller lever under på det ena eller andra sättet det främmande förtryck, för de har så att säga nationalismen historiskt sett ofta fungerat som ett verktyg och för frigörelse och så. Det är därför det har funnits, du sa det funnits en liberal nationalism, ja det hade funnits på den tiden då så att säga, politiken inte definierades av vilka människor som bodde där utan vilka som styrde dem, det vill säga av kungahusen. Det var kungahusen så att säga, som definierade vad som var stater. Och då är det klart att när demokratin bryter fram så använder man nationalismen eller tanken på att vi är ett folk som ett argument och medel för att störta då ett feodalvälde till exempel. Och samma sak med förföljda folk som inte har en egen stat. Absolut. Är det ett förståeligt att befrielserörelser strävar efter att få en stat. Problemet är bara att när man väl fått den där staten så måste man ju bestämma sig för om det fortfarande är så att nationalismen är en progressiv kraft, och det är jag inte helt övertygad om att den är. Vill du svara? Okej. Nej, men jag tänker min roll är huvudsakligen att tala om att det är dags för lite musik nu, och det tycker jag att det är, så varsågod, det är sant. Ja, det där är en gammal amerikansk folklåt, kan man säga, en spiritual, och med den väldigt provocerande texten att det är mitt eget fel. Men jag tänkte på det här med att det finns en utsatthet i att tillhöra en grupp också. Den dag man börjar liksom tänka en annan tanke, jag ska någon annanstans kanske, så får man existentiell angst kanske. Och det var lite vad den här låten kanske handlar om, jag vet inte. Nu ska jag spela en låt som jag har skrivit, och den har absolut ingenting med det här ämnet att göra. Det är en kärlekslåt. Den heter I Have Nothing Left For You. Tack så mycket. Jo, men jag har en fråga till er båda egentligen. Om man tänker sig, du sa någonting Paulina om att vi liksom inte är skapta för att inkludera allt för stora grupper i någon mening i den här gemensamma identiteten. Då kan man ju naturligtvis falla tillbaka på någon slags biologi och säga att evolutionen har ju velat fortplanta våra gener, och då ska vi egentligen bara bry oss om de som faktiskt har våra gener, den egna gruppen och sådär. Men samtidigt så har ju människans intellekt utvecklats, och i någon mening har vi ju förmågan att transcendera biologin idag. Vi kan tänka i metamoraliska termer så att säga. Och då är frågan, finns det något principiellt hinder för att vi faktiskt skulle kunna inkludera alla i en slags universell grupp? Går det verkligen att säga att vi inte är skapta för att
inkludera alla. Kan man inte tänka sig att vi transcenderar den idén? Det beror på hur du ser det. Om du ser det som ett moraliskt påstående, kan vi älska alla människor i hela världen? Kan vi vilja alla människor i hela världen väl? Så är svaret naturligtvis ja. Självfallet kan vi det. Mm. Men kan vi bygga framgångsrika välfärdsstater baserade på hög tillit och hög komplexitet i en världsfederation? Nej, jag tror inte det. Och det beror just på det här grundläggande mänskliga tendenserna att dela upp oss i grupper, att vara gruppiska. Så det är inte ett moraliskt påstående. Det är inte så att vi inte alla hör ihop som människor. Det är en helt annan typ av påstående. Men frågan är ju om den här gruppidentiteten förutsätter exkludering också. Eller är det så att vi kan säga vi identifierar oss med den här gruppen, men vi behöver inte göra det i motsatsförhållande till en annan grupp? Eller måste det vara i motsats till en annan grupp? Jag tror att det beror helt på den specifika situationen. Men om frågan är, kan man ta sig upp i en nation som främling, så finns det en enorm mänsklig erfarenhet av att naturligtvis kan man det. Mm. Och där har man, jag menar, det här går egentligen tillbaka till Bibeln. Alltså idéhistoriskt. Jag trollar inte dig nu, Christer. Jag var tvungen att säga Bibeln bara för att vi sitter på sidan. Idéhistoriskt så idén om nationen, jag tror jag läste till och med inbjudan till den här kvällen att det är en 1800-tals idé, nationen. Egentligen så är den betydligt mycket äldre än så. Det här är en central idé i vår västerländska idéhistoria som går tillbaka till den hebreiska bibeln med idén om ett folk som får en plats anvisad i världen där man är fria och där man är säkra. Det är inte så att Gud säger till judarna när de befinner sig i Egypten att jag ska ge er minoritetsstatus i det här samhället och så kommer det bli bra, utan Gud leder Israels folk ut ur Egypten till den egna nationen. Det här är helt centralt. Mm. Och väl där så finns det, det står ju hur mycket som helst om flyktingar i Bibeln. Mm. Man tar emot flyktingar. Exodus. Du kan komma som främling till den här nationen. Det är också en helt central idé i vår västerländska idéhistoria att ta emot främlingar, att vara god mot främlingar, att integrera och assimilera främlingar. Mm. Så att det ena utesluter liksom inte det andra. De två sakerna står inte mot varandra. Nej, men det som står i inbjudan är att Europas nationalstat tog form under 1800-talet, så att säga. Men frågan är ju, jag menar, även den mycket kontroversiella filosofen Nietzsche var ju faktiskt kosmopolit. Han tyckte ju nationalism var töntigt, liksom. Det var ju hans syster som försökte göra honom till den nazistiska filosofen. Det var ju inte Nietzsche. Men efter hans död dessutom, så han kunde inte säga emot. Men, vilket ju är rätt taskigt. Men i alla fall, min poäng är nationalismen... Eller så här, låt mig omformulera frågan då. Idag så förknippas ju nationalism väldigt mycket med högerpopulism. Det går liksom hand i hand med... du vet, vetenskapsförnekare och populistiska strömningar på alla möjliga sätt. Är det nödvändigt att definiera nationalism på det negativa sättet? Eller finns det en liberal nationalism som huvudsakligen har positiva konnotationer? Kan det ha det? Per? Alltså jag skulle egentligen säga att en liberal nationalism är en motsägelse, därför att jag vill inte prata så jättemycket om liberalism. Folk pratar aldrig när jag pratar om liberalism. Men liberalismen utgår ändå i grunden från att individen, så att säga, är all politiks början och mål. I begreppet populism, det ligger själva ordet, så är det folket, populus, som är all politiks början och allt mål. Det vill säga det jag kallar för det kollektiva subjektet. Jag kan säga att det finns vissa ord som jag använder de här praktiska skäl, men egentligen så skulle jag inte vilja använda dem, och det är nation och det är folk. För det är båda två, så att säga, fiktiva begrepp som används på väldigt komplicerande och problematiska sätt. Skulle jag säga att varje sammansättning av folk och ett annat ord är en negation av det som följer efter. Folkdemokrati betyder att det är diktatur. Folkparti betyder väl då att det var inget riktigt parti. Men det finns något väldigt problematiskt med de här begreppen. Därför skulle jag säga att när jag vill tala om
om de här sakerna. Så jag säger det svenska samhället som jag känner stark lojalitet med. Som jag tycker är att det är världens bästa samhällen. Och där tycker jag det, men det betraktar inte av som en nationalistisk hållning utan om man så vill en patriotisk hållning. Jag är väldigt solidarisk med den här samhällsmodellen. Och jag känner extremt starkt för Sverige. För det svenska språket, för den svenska naturen, för den svenska historien och för massa svenska sedvänjor och så. Men det tillhör inte egentligen min politiska sfär. Det är en del av min existentiella mänskliga sfär. Alltså den litteraturvetare i grunden, den kärlek som man kan känna till svensk lyrik till exempel. Mm. Fall julesnö, susa djupa mobrin, Östersjöna genom junikvällen. Det är extremt vackert, det är Heidenstam. Jag tror att faktiskt att min kärlek till det överstiger vad många så kallade Sverigevänner känner för den kärlek de känner till Sverige. Så det är liksom inte, det är inte där skon klämmer, utan det är när man upphöjer detta till en till så att säga grunden för politiskt handlande som jag tycker det blir problematiskt, svårt och destruktivt. Men alltså, jag vill återgå till begreppet liberal nationalism. Jag vet inte om ni läste, Björn Östbring skrev ju på kvartal.se för ett par månader sedan en lång essä om just begreppet liberal nationalism. Han skrev ju en doktorsomhandling om migrationsetiska frågor kan man säga. Och han definierar ju liberal nationalism på ett väldigt annorlunda sätt än vad då den kanske mer då, vad ska vi kalla det, konservativ nationalism som kanske Sverigedemokraternas kärna emanerar ur. Det är ju en helt annan definition med betydligt mer positiva konnotationer. Kan man tycka, eller möjligen tycker man inte det? Läste ni den? Vet ni vad jag syftar på? Jag har inte läst Björn Östbrings text. Men jag tror är det inte en motsats? Absolut inte. Och för, jag skulle säga, en majoritet av inflytelserika liberala tänkare så var nationen en självklarhet. Det var liksom själva bakgrunden mot vilken man byggde upp sina teorier. All makt i Sverige utgår från folket, står det i vår grundlag. Det står inte all makt i Sverige utgår från alla folk i hela världen, utan just det svenska. Och det här är en liberal grundtes. Så att jag tror att man idag när man försöker liksom dekonstruera nationen och dekonstruera idén om ett folk glömmer bort hur enormt självklart det här har varit. Det här är liksom en fundamental idé i vår del av vår idéhistoria och fundamentalt också förmodligen, som jag sa, evolutionärt i oss att tänka på oss själva i grupper. Mm. Och så också i liberalismen. Det är en fundamental del i liberal teori. Per? Ja, så var det ju historiskt sett att så länge rösträtten inte var självklar utan rösträtten förbehållen några få, så var det naturligtvis ett effektivt retoriskt grepp och säkert också ett djupt ärligt känt argument att det är rimligt att alla som bor i ett land får rösta. Men man hade ju kunnat så att säga att det är rimligt att alla medborgare får rösta, men eftersom de kanske inte riktigt värkända som medborgare heller, så blir ju så att säga nationalismen det verktyg, det retoriska grepp man använde. Och det är ju sant att det var liberaler som drev nationen som så att säga en idé om att alla som bor här bör få delta i landets styrelse. Du får ju låta så tekniskt. Det låter liksom som att alla som är folkbokförda i Sverige liksom tillhör det här. De får röstkort och sådär. Det är ju inte det som är tanken, utan tanken är att vi har en gemenskap. Ja, men den gemenskapen ligger inte så att säga just i vår egenskap av medborgare, utan det ligger en massa andra saker. Att vi i bästa fall delar ett språk, att vi delar en historia, att vi delar en massa andra saker. Om man får återvända till Bosnien, så när man besökte de här till exempel de svenska basen där, alltså de svenska bataljonen där, så kan jag säga, jo men man kan se, det är klart att det finns kulturella särdrag. Man kunde se att det var en svensk soldat oavsett hur han eller hon såg ut och oavsett det faktum att alla länders trupper i princip hade samma typ av uniformer. Det är någonting som man inte riktigt kan sätta fingret på, men man ser att detta är en svensk som kommer gående. Också sådana saker som att svenska trupper till exempel, de åkte ut med och lagade mat åt amerikanerna, för amerikanerna var så rädda för sina officerare som satt bara i sina stridsvagnar, medan svenskarna är inte rädda för sina officerare. För vi har en annan typ av kultur, mycket mer så att säga kamratlig ton mellan underställda och överordnade. Så det är klart att det finns kulturella särdrag. Men det är liksom en gemenskap som jag tycker fortfarande inte är, den är inte given och den är inte baserad på metafysiska och fiktiva begrepp som folket eller nationen, utan något som har vuxit fram i en speciell samhällelig kontext.
Säger du likadant till palestinier? Ni är inte ett folk, ni har bara vuxit fram i en viss kontext och ni är folkbokförda på samma plats. Ja, det beror på vilket sammanhang jag träffar den här palestinien naturligtvis. Men det skulle jag kunna säga, en palestinsk akademiker där vi har varit sånt här samtal skulle naturligtvis kunna säga det. Okej. Okay. Ida, varsågod. Like everything's all right, but from the outside looking in, everything's uptight. Deep down inside, we're covering up the pain. It's an old thing, it's a soul thing. Ida-san. Tack så mycket. Tack för det. 20 minuters paus hörni, så samlas vi här igen och fortsätter denna debatt. Tack för det. Nu har ni haft 20 minuter på er att fundera över de här begreppen och det har ju vi med onekligen. Så nu ska vi gå på kärnan lite hårdare än hittills. Per, du sa förut att du är allergisk mot nationalismen och jag undrar... Vad exakt är det du är allergisk mot? Är det själva identiteten som kan ligga i att säga, känna sig som svensk? Är det det du är allergisk mot? Och är du då lika allergisk mot identiteten att känna sig som jude eller känna sig som same till exempel? Eller? Absolut inte. Alla de här alltså, tillhörigheterna är viktiga, fundamentala och så att säga... både ofrånkomliga och begärtansvärda så att säga. Men det är bra att de finns. Annars skulle livet bli väldigt tomt och meningslöst om man svävar runt som en ensam satellit i en svart rymd. Så att säga. Det är inte alls det handlar om, utan vad det handlar om, jag ska göra det väldigt tydligt, det är när man om ett samhälle inte definieras av att man så att säga har slutit en överenskommelse att vi ska tillsammans leva i det här samhället och följa de här reglerna och man i princip upprättar slags kontrakt. Ett sådant kontrakt kan också andra skriva under och bli delaktiga i. Om kontraktet så att säga, är grunden för samhället så är det ett öppet samhälle och ett samhälle som jag bejakar. Och om att man sen utöver detta känner sig som det ena eller det andra, bejakar den andra, det tredje eller fjärde identiteten är ofrånkomligt och bara bra. Men om man låter samhället grundas i ett begrepp som nationen eller folket, som är ett entydigt begrepp som det måste dras gränser kring, annars blir det ett meningslöst begrepp. Man måste definiera vilka tillhör folket, vilka tillhör nationen. Och då måste man sätta ner en gränspåle någonstans. Men det kan man ju sätta långt ut så väldigt många tillhör nationen och folket. Men poängen för de flesta som gör detta är att de vill ändå ha ett ganska väldefinierat folk som just kan... det är ofta sammankopplat med att man har en idé om att den här gemenskapen ska också leda till någon form av konfliktfrihet eller harmoni i samhället. Då betyder det nästan per automatik att man successivt definierar ut de som stör den här harmoni, som avviker på det ena andra sättet, för att de inte uppfyller de kriterier som de här kan säga, förfäktarna av detta anser definiera folket. Eller för att de bara har andra uppfattningar om saker och ting och är jobbiga. Och det är det man ser. Det är därför det här jag ser att det är en pest nu just nu. Det är det man ser i land efter land efter land. Att den typen av nationalism får politisk makt. Och då börjar definiera ut människor. Och för att vara väldigt konkret till exempel. Att Olga Tokarczuk, Nobelpristagaren, är inte riktigt polsk. Hon är vegetarian. Om jag ska säga. Men det är så att hon är antipolsk, hon är så att säga en folkförrädare och så vidare och så vidare. Det blir så att säga konsekvensen av och det är nästan alltid till att man sätter gränspålen snävare och snävare och snävare. Okej. Paulina, vad säger du? Ja, jag delar ju inte Pers uppfattning, men det är ganska roligt med Olga Tokarczuk, för att när hon fick priset så
så visste inte polska motsvarigheten till SVT vad de skulle göra där, för att hon är så fruktansvärt, hon är på liksom en informell svart lista hos kulturministern. Mm. Så man visste, vad ska vi göra? Ska vi skriva om det här Nobelpriset eller inte? Och till slut så ska man bara, en polack fick Nobelpriset. Så då var hon plötsligt liksom polack i TVP:s ögon. Så det var ganska roligt. Samhällskontraktet, där kan vi prata om en social konstruktion. Det finns inget samhällskontrakt. Det här är liksom en idé som fungerar som en liksom filosofisk grund för det liberala samhället. Men det finns ju inte ett sådant kontrakt, utan i verkligheten så är det stammar som går samman till ännu större stammar, eller klaner som går samman till stammar som går samman till en nation som går samman till en stat. Så har det sett ut rent empiriskt. Det har inte funnits något kontrakt. Och, men nu finns det väl ett kontrakt? Alltså vår lagbok är ju ett slags kontrakt. Har du skrivit under det kontraktet? Ja, det har jag ju, den meningen att jag åker i fängelse om jag bryter mot det. Så att jag anpassar mig till det, även om jag inte skrivit under bokstavligen. Jag tror att vi lever våra liv i samhällen som fungerar enligt vissa regler, men vi har aldrig gått med på att underkasta oss ett våldsmonopol eller en stat på något sätt, utan det här är verkligen en fiktion som vi behöver för att förstå vårt samhälle och hur det fungerar. Nej, jag tror inte att nationen nödvändigtvis måste definiera ut det främmande. Titta bara på Sverige. Vi har haft nationella minoriteter i flera hundra år. De har inte på något sätt... ser vi på dem idag, den samiska gruppen, den judiska gruppen, den romska gruppen är skyddade minoriteter. Det finns tendenser att definiera ut de här grupperna, och det är växande tendenser. Men det är fortfarande, tack och lov, fortfarande ett fenomen i periferin politiskt. Det är ingenting som präglar samhället i stort, att man försöker definiera ut svenska judar, lyckligtvis. Och vi ska liksom inte ge en bild av ett problem som inte existerar i Sverige i samma omfattning som det gör i andra länder. Därför att då missförstår vi vår egen samtid, och det ska man inte göra. Vad är nationalismens yttersta konsekvens? Det här tycker jag är en väldigt intressant och viktig fråga. Per, du ser nationalismens yttersta konsekvens när du reser genom Jugoslavien på 90-talet. Vi ser den också i välfärdsstaten. Vi ser den också i det samhälle som Sverige är idag. Det här är, Sverige är i allra högsta grad en konsekvens av en grundläggande idé om nationen. Alltså det är inte en aggressiv etnonationalism vi pratar om, utan idén om att här finns ett folk och en lojalitet, och vi har ett ansvar för varandra som en del av en nation. Vi har inte ansvar för sjukvården på Madagaskar. Och det är väldigt sällan som folk säger, det borde vi också ha, därför att Madagaskar är en del av det svenska samhället. På något sätt så tänker vi att så är det inte. Vi utgår från att det finns liksom en grupp människor i världen som är svenskar, som på något sätt hör samman, och som hör samman i en stat och i en demokrati och i en välfärdsstat. Och det är i grunden en positiv sak, det är inte en destruktiv sak, det är inte en aggressiv sak. Så kan man säga. Men jag menar ändå att det svenska samhället är de facto grundat på ett kontrakt. Naturligtvis inte ett kontrakt som man har skrivit under eller upprättat eller så. Men det är våra grundlagar och vårt politiska system representerar ett slags kontrakt som vi accepterar genom att när vi betalar skatt och så vidare. Och det svenska välfärdssamhället, menar jag, grundades i det ögonblick då de motstridiga intressen som alltid finns i ett samhälle, och framförallt motstridiga ekonomiska intressen som alltid finns i ett samhälle, arbete, kapital och sådana saker, bestämde sig för, deras företrädare bestämde sig för, att istället för att så här ensidigt driva igenom sina intressen så skapade man de facto en kompromisskultur. Och det gjorde man när högern accepterade demokratin och vänstern, socialdemokratin, accepterade att det skulle inte bli någon revolution i Sverige. Och det gjorde man 1918 ungefär. Så på den grunden, den överenskommelsen, har vi byggt den här staten. Och det är ett system, ett ramverk för att lösa konflikter, för att härbärgera intressekonflikter som alltid kommer att finnas, som har fungerat väldigt väl. Och vad vi nu ser, och det är därför jag är så upprörd,
är att det växer till krafter som säger att det här systemet är dåligt. Det här samhället är splittrat. Det är segregerat. Det är själlöst. Vi vill inte ha det. Vi vill ha ett annat samhälle. Ett samhälle byggt just på folkgemenskap. På svenskhet. Och eftersom jag är lojal, i den menar jag så att jag är inte nationalist, men jag är patriot. Jag är lojal mot det här systemet, det här ramverket som jag tycker har tjänat oss väl och skapat ett av världens mest anständiga samhällen, så uppfattar jag detta som ett hot. Alltså tanken på att detta system är dåligt, det måste bort. Sverige är ett korrupt och förfallet samhälle och vi måste återskapa det på nationens och folkets grund, som faktiskt, för att tala klartext då, är kärnan i Sverigedemokraternas politiska projekt. Inte deras väljare. Deras väljare har massa olika bevekelsegrunder, men jag talar om den ideologiska kärnan i partiet. Det är det de vill. De vill skapa ett annat Sverige på folklig, på folkets och nationens grund. Och det anser jag, det är jag oerhört rädd för. Det är ett destruktivt och farligt projekt. Det här börjar bli liksom, det är härligt, publiken som, ja, jublar och applåderar och buar har vi inte hört ännu. Vi får se, det kanske kommer. Jag vill fråga några saker till om detta för att spetsa till det lite ytterligare. Får jag bara säga en sak till? Jag fick en fråga från publiken tidigare som en person som ville att du skulle förklara hur du skiljer på patriotism och nationalism. Kan inte du göra det? Mm, bra. Alltså patriotism för mig, det är en lojalitet med själva samhällssystemet, med det politiska systemet som sådant. Nationalism, det handlar om att man är lojal mot det man uppfattar som så att säga, samhällets så att säga, kärna, det som den subjektet i samhället, folket eller nationen eller vad man nu vill kalla detta, som är någonting annat, som inte definieras i politiska termer utan har en helt annan rötter. Alltså, nu får jag bara säga någonting. När man talar om när nationalstaterna uppstod på 1800-talet så var det ju i rätt hög grad i Tyskland. Herder, som är filosofen Herder, som är lite förtalad men dock ändå spelade en roll där, som talade om att det finns så att säga, varje folk har så att säga, en slags organiska rötter ner i myllan som man som suger upp och det konstituerar då folket. Och det hade ju att göra med att Tyskland var ett ända sedan 30-åriga kriget djupt splittrat samhälle med massa olika stater och så vidare. Och den här idén om att det fanns den här organiska samhörigheten och gemenskapen var viktiga för dem i det ögonblicket. Men det betyder inte att det är någonting som vi ska använda oss av idag. Mm. Men får jag fråga, det har ju förekommit även i den svenska debatten röster som har sagt att vissa grupper, vissa identiteter så att säga, ska ha rätt till särlagstiftning på åtminstone vissa punkter. Jag menar, som i USA har ju indianer, har ju vissa indianreservat, har ju i viss mån en egen lagstiftning, egna domstolar och sådär. I Sverige har det funnits genom de senaste 10-20 åren en och annan i alla fall muslimsk debattör som har sagt att vi borde kunna få tillämpa sharia-lagar, inte i straffrättslig mening men i civilrättsliga frågor. Det har ju alla övriga debattörer naturligtvis sagt nej till. Samtidigt så har vi särlagstiftning för samer som i egenskap av urbefolkning har vissa speciella lagar. Hur ser ni på det? Ska en grupp, en identitet kunna ha särlagstiftning i en nation? Eller är det liksom per definition uteslutet? Det finns ingenting som är per definition uteslutet, utan tittar man på, om man ska vara pragmatisk och titta på väldigt multikulturella samhällen, så är det här ett stort konstitutionellt problem. Hur man ska hantera att man har många stora etniska religiösa grupper som tänker annorlunda kring privaträtt till exempel. Mm. I Indien så är det liksom ett praktiskt problem. Hur får man ihop där? I Israel är det ett praktiskt problem. Och det är väldigt svårt att vara kategorisk. Därför att om du som hustru till en muslimsk man i ett muslimskt äktenskap har blivit lovad en dowry, vad heter det? Om det finns en hemgift eller om det finns ett löfte om en ersättning vid skilsmässa, då är det väldigt svårt sen för domstolarna att säga att men det här kan inte vi tillämpa, vi kan inte skydda dig efter en skilsmässa därför att det här går inte. Det här är inte vad vårt samhälle står för. Vi har ett begrepp i juridiken som är väldigt bra som heter pactum turpe, som säger att vissa typer av avtal respekterar vi inte. Vi kan inte våra domstolar
driva igenom därför att det är alldeles för främmande för oss, eller vi tycker att det är principiellt alldeles fel. Ja, det finns slavkontrakt till exempel. Abortkontrakt, ja. Till exempel. Ja, så att det är ett praktiskt problem. Och det kommer bli en större fråga rent demografiskt i Sverige. Oavsett om vi sitter här och vill det eller inte, så kommer det bli ett större praktiskt problem de närmaste decennierna. Mm. Jag tror vi för en gång skulle vara eniga, tror jag, att det här är inte någon fråga som man kan säga, det är liksom inte något som man kan tillämpa geometri på. Det är intressekonflikter, och grunden för liksom det liberaldemokratiska samhället är att i princip så är det individens rättigheter måste respekteras, men det är individens rättigheter ingår också att exempelvis uppfostra sina barn. Vi vill inte att staten ska vara allenarådande över hur vi uppfostrar våra barn. Men det finns också en gräns där. Vi har ju skolplikt till exempel. Vi förbjuder aga helt självklart och så vidare och så vidare. Men det är liksom en glidande skala där man intressen måste vägas mot varandra. Men så finns det också grupper som har varit utsatta för förföljelse just i egenskap av grupper. Och att då som majoritetssamhälle säger att ni får inte utöva exempelvis de traditioner som är förknippade med dem, det vore också helt fel. Men det är liksom en avvägning från fall till fall och från gång till gång, tycker jag. Man kan liksom inte dra en säga att det är inte A eller B. Så att säga. Men är det inte fascinerande? Du sa ju så här att vi förbjuder aga helt självklart, sa du. Är det verkligen självklart? I väldigt många europeiska länder är det absolut inte självklart. Frankrike, Italien, så är det ju en jättekonstig regel att man inte får ge sin unge en örfil om de har betett sig illa. Alltså, jag är bara intresserad av den här värdekonformismen som finns i Sverige, där man säger att det är helt självklart. Ja, men det här för mig handlar det om att i ett system som sätter individen främst, så är också barn individer. Mm. Sen så blir de inte så här fullvärdiga samhällsmedborgare med alla samhällsmedborgarens rättigheter och skyldigheter förrän de blir så att säga en viss ålder. Men rätten att inte utsättas för fysisk misshandel tillkommer alla individer oavsett ålder. Fast det är ganska logiskt. Fast då kommer jag omskärelsefrågan, eller hur? Exakt, jag tänkte säga det, men du hann före. Men vi tillåter omskärelse. Till och med DN ledare tillåter omskärelse. Ja, jag vet, jag har skrivit om och det var intressant, tycker jag, om man ska ta den frågan. Jag har nog aldrig fått så mycket arga mejl och utsatts för så mycket. Arresten skrev att du borde stenas, det är en gammal fin tradition som tillämpas allt för sällan. Ja, men i det här fallet menar jag att det var det jag var inne på, att det är den judiska gruppen själv, såvitt jag förstår, definierar fortfarande detta som en viktig del av judisk identitet. Och då måste man väga det mot den eventuella kränkning eller skada det skulle innebära på det här barnet. Och då vill säga den medicinska expertisen att det är en väldigt liten medicinsk risk och skada och så vidare och så vidare och så vidare. Och då väger den här rätten, bevarandet av den här kulturella traditionen, tyngre, kan jag säga. Men det är en sån, man lägger saker i vågskålar. Men det är, du menar att det är ett dilemma i alla fall? Det är inte ett dilemma, men det är en fråga. Jag tycker det är en målkonflikt. Det är nästan, ja, det kan man säga. Ja, okay. Paulina? Jag tror att vi är mindre överens än vad det verkar. Alltså, jag tror att det är, återigen, samhällen fungerar inte efter kontrakt. De är resultatet av summan av sina medborgare. Eller de är summan av sina medborgare. Jag intervjuade Erik Ullenhag en gång när han var integrationsminister. Och då bad jag honom komma ut till ett café i Rinkeby. Där kvinnor hade larmat om att de inte var välkomna. Det sitter bara män på serveringen. Och lokaltidningen där, det var några tjejer själva från området som hade testat att sitta ner och dricka kaffe på den här uteserveringen, och de hade blivit bortjagade. Så jag släpar dit då Erik Ullenhag, Sveriges feministiska integrationsminister, som säger lite förvånat, ja, det är faktiskt bara män här. Ja, det var intressant. Och sen så frågade jag, hur ska du lösa det här? Och han började berätta för mig om svenska lagar. Ja, men de här svenska lagarna, oavsett vad vi sitter här och säger om svenska lagar, om du har en enklav med människor som kommer från regioner i världen där kvinnor inte fikar, då kommer inte kvinnor fika. Det är liksom, det är så enkelt. Det spelar ingen roll vad vi skriver för kontrakt, det spelar ingen roll vad vi bestämmer, det kommer se ut på det sättet. Och det går inte efterhand att säga vi var visst naiva, för att det här kan man räkna ut
på förhand. Där vet man om att det kommer hända. Det finns så mycket erfarenhet om det. Så att om frågan är, ska vi ha särlagstiftning? Nej, det tycker jag absolut inte. Men vi vet också att om vi tillåter framväxten av enklaver, då når vi inte fram, oavsett vad vi kommer fram till här. Men Paulina, har vi inte... Nu är min roll att provocera er lite, va? För jag är moderator. Jag får inte tycka något själv, utan bara provocera. Har vi inte en särlagstiftning redan? Du tar upp omskärelsefrågan, och den är då tillåten i Sverige idag. Men jag skulle tro att om det startade, vi säger, en ny andlig rörelse i Norrland som hade som princip att skära öronsnibbarna av alla nyfödda gossebarn, så skulle det aldrig tillåtas. Så det är antagligen rent kirurgiskt ungefär likvärdigt med omskärelse. Så vi skulle aldrig tillåta det, men vi tillåter omskärelse, trots att det är ekvivalent i någon slags kirurgisk mening. Så det är en slags särlagstiftning för en grupp som åberopar tradition. Men det finns ingen historia kring den där sekten. Det finns ingen kontext. Allting måste ju börja någon gång. Det jag menar, att ett samhälle är ju inte på det sättet ett kan säga att gör man det tillräckligt länge. Det är inte ett matematiskt problem på det sättet, utan det är ju praktiska konflikter som och intressemotsättningar som måste lösas på ett vettigt sätt. Och det är därför som jag insisterar på att just så här medborgarsamhället, det som jag kallar det kontraktsamhället, är den bästa form vi har för att lösa de konflikter som alltid kommer att finnas av olika karaktär. Alltså demokratin, det är demokratins stora styrka faktiskt. Att det är ett sätt, det är en metod för att hantera konflikter. Det är inte en metod för att skapa enhet och gemenskap. Det är en metod för att hantera konflikter. Eller ett ramverk för att hantera konflikter. Paulina, vad säger du om min fråga? Så återigen, om man ska se verkliga konsekvenser. Vi kan sitta här och åsikter. Hur det kommer se ut i praktiken tror jag kommer... det är två variabler som spelar här. Det ena är hur pass nytt är det och hur pass främmande är det. Alltså kvinnlig omskärelse, det är jättegammalt. Men vi säger att det här är så pass främmande för oss, så det här kan inte vi acceptera. Omskär av pojkar, också jättegammalt. Vi säger att det här är en svensk minoritet sedan 1700-talet. Vi har levt med det sedan dess. Det går bra. Det är liksom ungefär så det ser ut i praktiken. Mm. Samtidigt som alla former, det finns ju tre formen av kvinnlig omskärelse. Den mildaste kallas ju prickning, och det är ju en mildare ingrepp än manlig omskärelse. Det är också förbjudet. Så det finns en slags inkonsekvens här. Jo, och här kommer det in då att det här är främmande. Det här kommer från en främmande del av världen. Det är främmande för oss. Även om det är bara en prickning, så tycker vi att det är barbari. Mm. Men det är inte så konsekvent. Det håller du med om, låter det som. Ja, nej, och livet är ju inte konsekvent. Det är ju det. Livet är ju inte ett liksom kontrakt som någon klok människa har tänkt ut. Det funkar ju ungefär så här. Ida. Tack. Jag ska spela en låt som jag skrev när jag hade bott i Göteborg i typ 2 år. Jag flyttade dit som 18-åring och drabbades av plötslig hemlängtan, tror jag, och lite identitetskris. Vem är jag när jag helt plötsligt börjar säga ordet tyken, som är uppvuxen i Stockholm? Nej, nu överdriver jag lite. Men låten heter Home och kan ha något att göra med det vi pratar om ikväll. Hörni, definierar ni er båda som kosmopoliter eller inte? Du får börja, Per. Alltså, så säger jag tvärtom. Alltså, det där är ju väldigt svårt. Just man kan säga så här då, det finns ju en väldigt uppmärksammad bok av David Goodhart, en brittisk journalist som har skrivit om Anywhere och Somewhere, så det är lite grann ett sätt att komma runt det där. Anywhere, de kan bo var som helst, och det är egentligen, och då Somewhere måste bo på ett speciellt ställe, så att säga. Och det där har han byggt en hel bok på, ett resonemang som är intressant och lite problematiskt, kan jag tycka, och det är egentligen en variant av det där vi talar om nu, och det är också en variant av det klassiska begreppet sociologin med Gemeinschaft och Gesellschaft, om man tillhör en gemenskap eller om man så säger mer abstrakt samhälle då. Och för att svara enkelt på detta, så tror jag att nästan alla människor är både och.
vilket han också faktiskt skriver. Fast sen gör han ändå en poäng av att man liksom egentligen ändå inte är det, för det, hans resonemang bygger på det. Men man är både och faktiskt. Och jag ser ingen motsättning av det. Jag är extremt, det låter patetiskt, men jag var extremt glad åt att man fick EU-passen. Jag tycker det är lite tufft att vara medborgare i Europeiska unionen. Det låter som en science fiction-roman, European Union. Isaac Asimovs stiftelsetrilogi. Ja, just det. Samtidigt som jag då är extremt bunden till en stad. Jag har bott i 40 år, nämligen Malmö. Mm. Det är en plats och så vidare. Så att det, jag tror att man är både och faktiskt. Och att det är poängen med hela resonemanget ikväll, att man har väldigt många olika identiteter. Och vad är både och? Kosmopolit och? Ja, i det här fallet då att vara inte nationalist, men däremot att vara bunden till en plats. Ja. Känna samhörighet med en plats. Ja. Eller med ett språk. Eller med en kulturyttring, eller vad man nu vill säga. Eller en trosriktning. Eller så. Att man kan ha väldigt många identiteter. Så jag tycker att David Goodharts uppdelning är väldigt, hjälper väldigt mycket, är väldigt meningsfull. Alltså det är klart att det inte går vattentäta skott mellan anywheres och somewheres, men jag tycker att han har det gett väldigt bra verktyg för att förstå vår samtid och förstå våra de konflikter som vi står inför, som vi inte riktigt förstår. Om jag går tillbaka till den här liberala belgaren, vem känner man samhörighet med? Känner man samhörighet med folk som är lika rörliga som man själv, har lika god inkomst, är lika välutbildade, eller känner man mer samhörighet med sin hembygd och folk som är mer stationära? Det här är en ganska viktig uppdelning. Kanske särskilt viktigt för oss här inne att förstå, därför att jag tror att de flesta här inne är anywheres, inklusive jag själv. På ett personligt plan så är jag absolut kosmopolit i allra högsta grad. Men, vilket kanske har framgått här ikväll, jag tror att nationstanken är fullständigt central för vårt samhälle. Vi underskattar hur viktig den är, och vi underskattar hur konstruktiv nationstanken är. Per. Jag har ju då, jag är barnbarn i England, jag har barnbarn i Tyskland, och när jag var i England senast så hittade jag en väldigt rolig bok som heter Five Escape Brexit Island. Det är parodier på fem böckerna. Och det handlar om hur fem, de rymmer från England. Enid Blyton, ja. Ja, Enid Blyton, ja. Men det var en rolig scen där Julian ska köpa biljett. Och då läxar han upp försäljaren, för försäljaren säger PIN-kod. Och Julian säger, det heter inte PIN-kod, det är en tautologi. För PIN betyder personal identification number. Just number, just så det här är en tautologi, och han står och tjatar om detta och tjatar om detta. Och han är då så att säga inkarnationen av en anywhere, en besserwisser. En riktig besserwisser. Och då känner jag så här att jag identifierar mig starkt med honom. Och jag tror jag skrev om detta också, att det var vi som räckte upp handen på samhällskunskapslektionen. Ja, vi hade rätt då och vi har rätt nu. Därför att den samhällsmodell som det som de här av populister hatade, det de kallar för eliter, vilket det ju inte är, det är så att säga en i alla fall politiker, journalister och andra, den samhällsmodellen som de här grupperna står för, nämligen EU, liberal demokrati, allt detta, det är det som faktiskt är det som har fungerat bäst hittills. Det finns ingen anledning att ligga och så att säga kräla stoftet där och säga att ni som inte vill ha det har rätt. De har fel. Jag är ju för Brexit, och jag räckte också upp handen på samhällsvetenskapen, eller samhällskunskapen. Jag tror jag aldrig har hört en så tydlig illustration av det här synsättet. Vi hade rätt då, vi räckte upp handen, vi hade högsta betyg, och nu har vi fortfarande rätt. Varning för det synsättet. Det är det som håller på att splittra oss. Det är det som håller på och gör så att de här konflikterna jäser. Jag håller ju inte med, såklart. Därför att det finns, om jag ska vara lite mer seriös, kan jag säga att den här idén om att det finns en särskild sorts människor som inte är som vi, men som vi beundrar någon mening, för de är genuina och lite mer äkta, och de har liksom meterdjupa rötter ner i myllan. Det, dels tycker jag att det är ett uttryck för elitärt förakt för den gruppen. Och dessutom så är det en verklighetsförfalskning. Om man ska hårdra detta, den debatten som vi nu har kring Peter Hanke, vad Peter Hanke har skrivit om serber. Så Peter Hanke, han företräder just den synen. Han reser till Serbien, han kommer från Österrike. Här ser han i Serbien ett äkta, autentiskt folk
som inte har låtit sig korrumperas av lygenpress, av lögnpressen, av kommersialismen, av det västerländska konsumtionssamhället. De är autentiska, äkta. Han kallar dem till och med för indianer vid något tillfälle. Och gjorde inte indianerna rätt som gjorde motstånd mot inkräktarna? Gjorde de, och därför gjorde serberna också rätt som gjorde motstånd mot inkräktarna. Det där, alltså förlängningen av den här romantiseringen av det autentiska, det äkta och så det rotfasta, är väldigt, väldigt farligt när det dras till sin spets, skulle jag säga. Men Paulina, om du ändå får uppfattas som försvararen av den här gemenskapstanken, finns det någon, eller ja, nationalismen om vi så säger, finns det någon essens i det begreppet? Alltså den här, om vi ordnar en gemenskap kring någonting gemensamt, vad är då detta gemenskapa? Är det en social konstruktion, en postmodern social konstruktion, eller finns det en essens som är objektivt existerande och som förenar då den identitetsgrupp som vi nu väljer att tillhöra? Jag tror att vi var inne på det lite grann i fråga om det här gruppiska. Människan har ett behov av att dela in sig i grupper och känna gemenskap i grupper. Det finns en klar parallell här till frågan om könsroller till exempel. En annan sak som vi tror att vi kan dekonstruera fullständigt och bevisligen upptäcker sen att vi inte kan. Det är klart att det som vi idag betraktar som uttryck för det feminina eller maskulina till stor del är sociala konstruktioner. Men du håller med om att det är det? Till stor del. Ja, till stor del, ja. Men att det i grunden finns skillnader mellan män och kvinnor. Mm. Det är ju ingen vettig människa som ifrågasätter egentligen. Vi har någonting liknande här. Det är klart att vi kan dekonstruera. Det är klart att det inte att fira midsommar och liksom stå med tårar i ögonen när byalaget reser majstången. Det är inte någonting som sitter i vår DNA. Nej. Men själva läggningen åt att få tårar i ögonen när vi ser byalaget göra någonting tillsammans som är uråldrigt, som känns som att det förbinder oss till våra rötter. Ja, det är absolut en del av vilka vi är som art. Men kan vi konstruera de essenserna då? Kan vi så att säga konstruera dem godtyckligt? Eller är de givna? Är de givna av naturen i någon mening? Precis. Det där är en jättebra fråga, därför att jag tror att vi lever i en tid där allting dekonstrueras. Och vi tror att vi kan dekonstruera och bygga upp lite som vi vill. Vi svenskar idag, vi kan lika gärna vara europeer imorgon. I Europakommissionen så har man arbetat ganska länge på att skapa ett europeiskt demos, en europeisk gemenskap. Man har lagt miljoner kronor, miljoner euro, på att skapa det här europeiska gemenskapen. En känsla av att vi är inte längre nationer, vi är europeer. Eurovision är en del av det här arbetet till exempel. Man har också gjort en serietidning med en hjälte som heter Captain Euro. Det har inte heller funkat av någon anledning. Och det finns en uppfattning om att vi bara riva ner och sen bygger vi upp någonting nytt som är bättre och som liksom en skyskrapa av glas och betong, och så kommer vi älska det här. Vi gör liksom inte det. Det är inte så enkelt. Vi är resultatet av historia och kontext och mellanmänskliga identiteter och sammanhang. Vi överskattar vår förmåga att dekonstruera och sen konstruera nytt. Men frågan är ju då om det är nationen som är den där gemensamma nämnaren, eller om det är värdegrund, bildning som är den som sträcker sig över nationsgränser. Låt mig berätta ett väldigt konkret exempel. Jag var i Peking för ett antal år sedan, inbjuden av ett IT-företag, och träffade då jobbade en ung tjej där som hjälpte mig runt lite, eftersom språket i min kinesiska är ganska knackig, så att jag fick hjälp. Hon var en IT-konsult, talade perfekt engelska och så vidare och så vidare. Tog med mig ut till sina föräldrar en gång, som var 3 timmars bilresa från Peking. Och då var jag plötsligt i Sverige på 1800-talet. Jordbrukssamhälle. De lagade mat över öppen eld, eldade kol, talade förstås ingen engelska överhuvudtaget. Skillnaden mellan dottern och hennes föräldrar, kulturellt, bildningsmässigt, värderingsmässigt, var ju mycket, mycket större än mellan dottern och mig.
trots att det var 3 timmars bilresa mellan dem och jag vet inte hur långt det är till Kina, men jävligt långt i alla fall härifrån. Så det var ju uppenbarligen inte närhetsprincipen som gjorde oss besläktade. Vad jag försöker säga med det, jag försöker säga det att den här... Är vi inte tillbaka hos den liberala belgaren? Och att jag har mer gemensamt med honom än vad jag har med metallarbetaren i Kiruna. Precis. Och det kanske är ett problem när jag börjar känna att jag har en gemenskap där som jag inte har där, och det, där det finns en överenskommelse om en lojalitet. Det ligger väldigt långt ifrån den populistiska nationalismen som säger i princip att vi är mycket besläktade med nordbor, ganska besläktade med europeer, men kommer en massa människor från Afrika, då är vi väldigt långt ifrån dem. Alltså den här ur-Sverigedemokraten, så att säga. Det ligger väldigt långt ifrån den bilden. Ja, nej. Jag vet inte riktigt vilken bild jag svarar på. Du får gärna berätta mer om... Nej, men jag menar den populistiska nationalismen som ju liksom menar att folk som kommer långt bort ifrån, de har vi inte gemensam värdegrund med överhuvudtaget. De som är nära, de kan vi möjligen... Jag tror att om man ser till migration som projekt och integration så är det inte bara en föreställning, utan det är så att om man tittar på stora grupper, inte på individer naturligtvis, om man tittar på en individ och säger du på ett visst sätt, då är man rasist. Mm. Utan tvekan. Mm. Men om man tittar på stora grupper och säger, kommer en grupp från en väldigt främmande kultur integreras lika väl som en grupp norrmän i Sverige, så tror jag att vi vet empiriskt att norrmännen kommer integreras bättre. Mm. Så att jag tror att pratar vi individnivå eller pratar vi migrationsprojekt och gruppnivå? Mm. Det blir två olika frågor. Visst. Det finns ju, Bip Huranen på Institutet för framtidsstudier tittar ju faktiskt just nu på värderingsförändringar hos migranter som har kommit till Sverige. Och det är väldigt tydligt att vissa värderingsförändringar går fortare än andra. Acceptansen för demokratiska principer till exempel går ganska fort. Synen på homosexuella går ganska långsamt. Så det är en väldigt tydlig skillnad. Vilket är intressant. Per? Ja, alltså det här med jag vill återkomma till detta med gemenskap och så att säga folket som en gemenskap. Att det karaktäristiska för nationalistiska politiska rörelser är ofta att det är det de vill ha, så att säga. Vi bör sträva efter gemenskap, ett enat folk helt enkelt. Mm. Och så säger man ofta att det fanns förr. Vi har förlorat det, nu lever vi i en splittrad och själlös tid. Och det var så att säga kort sagt bättre förr. Det är intressant. Om man tar Jimmy Åkesson till exempel, han skrev det tydligt. Vi vill helt enkelt inte ha det splittrade, själlösa, segregerade samhälle som det socialliberala etablissemanget skapat åt oss. Och så talar man om folkhemmet. De ska återskapa folkhemmet. Men går man tillbaka till den där perioden, då, tillbaka i historien och titta på en av de personer som de faktiskt direkt apostroferar och lyfter fram som en förebild. Han nämns till och med i principprogrammet om de inte har ändrat det, och han nämns i Jimmy Åkessons senaste bok, han nämns hos Mattias Karlsson, en obskyr person som heter Theodor Holmberg. Jag tror inte så många kommer ihåg honom, men han var en svensk nationalist i början av seklet och skrev mycket om detta, och jag har liksom läst honom faktiskt. Hans artikelsamling Med sköld och svärd för svenskhet och etisk kultur. Där han skriver till exempel: alla längtar vi efter klassförsoningens stora jubeldag, då de djupa sprickorna i det levande samhället har gått ihop. Då alla känner sig lyckliga och stolta över att tillhöra ett och samma svenska folk. Och då det enande nationalmedvetandet avlöste söndrande klassmedvetandet. Den dagen måste komma när den inneska nationens gamla symbol, den blågula flaggan, lysa mera ung och mera vårligt löftesrik än någonsin förut. Redan då var samhället splittrat och själlöst och skulle enas i en sån här stora. Det är så att säga en saga som hela tiden berättas retroaktivt. En gång var vi ett enat folk, vi kan bli det igen. Och denna saga flyttas hela tiden framåt i tiden. Och det är bara en saga, det är en myt och en fiktion. Hörrni, vi ska börja avrunda, snart få lite musik, men bara en sista reflektion. Finns det, menar, så som världsutvecklingen ser ut nu, Polen, Ungern, Indien, USA, Brexit, finns det en form, en globaliseringsform där vi ändå kan upprätthålla meningsskapande gemenskaper
som inte leder till konflikter? Finns det liksom en positiv väg att gå här, eller är vi på väg mot mörkret? Ska du... Smart, då får du sista ordet. Nej, men alltså, jag är ju en EU-romantiker. Jag liksom, jag kan nog säga att mitt vuxna livs mest deprimerande natt tillbringade på ett hotell i Göteborg, det var Brexit-natten. Det var vaken hela natten. Jag har liksom aldrig varit så djupt deprimerad. Och det näst mest deprimerande var när fransmännen röstade nej till den nya EU-konstitutionen. Det var 10 år tidigare. Just att bygga en så att säga, gemensam europeisk organisation, alltså, eller politiskt system som också tillåter att man väljer vilken kulturell samhörighet och känsla man vill så att säga, odla, är för mig en väldigt vacker idé. Så jag hoppas på EUs återkomst, kan jag säga. Paulina, du får sista ordet innan det blir musik. Ja, alltså min framtidsbild är inte speciellt ljus så som det ser ut nu. Det är som att konfliktnivån trappas upp för varje år på ett sätt som var svårt att föreställa sig bara för 10 år sedan. Jag tror att det är oerhört centralt att vi avhåller oss från att prata om de som tycker fel. Bags of deplorables, Brexit-anhängarna. De som inte tycker som vi. Prata om dem som mindre vetande, mindre anständiga och inte längre en del av oss. Jag tror att det är oerhört farligt och oerhört destruktivt. Tack. Ida. First time we met, you thought I'd forget. Tack så jättemycket för att ni har stannat med oss hela kvällen. Och stort tack till kvällens talare, Paulina och Per. Och det är Christer som har hållit ihop det. Fjärde december så kör vi höstens sista Apollo. Så köp biljetter till det. Det finns fortfarande platser kvar. Och då kommer vi diskutera tro och vetande med Joel Halldorf och Torbjörn Elensky. Och det är lite med anledning av att det är 70 år sedan Ingmar Hedenius bok Tro och vetande publicerades. Och den startade en sekulariseringsdebatt i Sverige. Och mycket tack vare den tidning som Per jobbar på, DN, där Hedenius skrev. Så boka gärna då. Och musiken är inte klar än. Och sen också stort tack till Ida och till Fasching. Tack för ikväll.